Jag kan just jaga Roma då. Ja, det är deras behovåda där borta. Ja. Ja, precis. Och de är ju väldigt söta, så man skulle gärna vilja... Det kommer att skada ut. Styr. Nej, det är inte så bra. Det ser för jävla roligt att han såg mat med. Fan, vi solen lite, kolla.